Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Södberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan finns till för att just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Jag hade tänkt göra en liten kortfilm idag med tanke på att Stockholm Marathon gick av stapeln förra helgen. Och jag var inte bara åskådare den här gången, utan jag faktiskt deltog själv och sprang det för tredje gången nu faktiskt. Och det är ju en sån här evenemang som många ser väldigt fram emot eftersom det är mycket folk på gatorna i stan. Det är en folkfest. Alla står och hejar på sina vänner, bekanta, familjemedlemmar, arbetskollegor och allt vad det nu är. Och det är en väldigt speciell tillställning på så många sätt. Och vissa kanske tycker att den bara är mest störande. Att det är inställda avgångar i kollektivtrafiken då man stänger av många vägar, stationer, alltså busstationer, hållplatser och mycket annat på grund av detta. Och ja, jag kan förstå frustrationen att man inte kommer fram som vanligt och att det kan ställa till med en hel del besvär. Dock är Stockholm Marathon bara en gång eller en dag per år. Och då får man faktiskt ta och gilla läget lite. Och jag i egenskap av deltagare tycker att det är ett fantastiskt tillfälle att få ett kvitto på sin träning. Se om det har fungerat eller ej och vad man kan förbättra till nästa gång. Och det är lite det jag hade tänkt prata om just idag. Hur, ja, just de här 4,22 milen på hårt underlag och många gånger under utmanande väder, förhållanden och annat verkligen härdar den. Den är inte bara härdar den utan det verkligen gör en ödmjuk och tacksam samtidigt. Så att väldigt många tankar som går genom huvudet i samband med Stockholm Marathon och stadsmaror överhuvudtaget. Men kanske jag ska börja. Vilken är då den första anledningen av de här fem till att ett maraton härdar? Jo, den första anledningen är att du verkligen tänjer på och testar gränserna för vad du tål. Det är nämligen så här att under ett maratonlopp så testas kroppen till max vad du tål. Och det är ju i form av smärta framför allt att kunna uthärda den. Och du vet ju inte innan maratonloppet hur mycket smärta du kommer kunna uthärda eller vart din nuvarande gräns går. Den kanske inte går så högt som du tror, den kanske går långt mycket högre än du tror. Men det kommer du inte märka förrän du faktiskt springer loppet. Och om det nu skulle tåla det mer än vad du tror, så har du ju tänt ut gränsen från vad du trodde sen tidigare. Och skulle det brista, då vet du vart den ligger och du kanske inte gör om samma misstag igen, utan du kanske lyssnar mer på kroppen nästa gång. Så att skulle jag säga det första anledningen till att ett maraton härdar och gör det starkare, det är att du verkligen får testa kroppen och dess gränser till det yttersta. Och det är ju någonting som är väldigt positivt. Och sen om du går över den här gränsen för många gånger, ja, då är det ju kanske inte nyttigt längre. Och då visar det sig att du inte har lärt dig av misstagen. Men så länge du lär dig av misstagen, inte upprepar dem, så kan du alltid tänja på gränsen för vad du redan tål. Och den andra anledningen till att ett maraton härdar och stärker det, det är just det här jag tog upp lite i anledningen att du lär dig att lyssna på kroppen. För att det måste du göra under ett maratonlopp. Du tvingas till att göra det. För lyssnar du inte på kroppen så kommer den säga ifrån ganska snart. Och fortsätter du ändå att pressa den så kommer den säga ifrån så mycket att den slutar att fungera. Eller ja, du skadar dig eller får någon väldigt svår skavank som tar tid att repa sig ifrån. Och då lär du dig till nästa gång att lyssna på den istället. För lyssnar du på kroppen,
då kommer ju du att med tiden lära dig bättre vad den tål. Och du kommer kunna förutsäga varningssignalerna i föran. Okej, det känns så här eller så här. Kanske jag bör sakta ner. Kanske jag bör göra det här. Så att ett maratonlopp tvingar dig verkligen att lyssna på kroppen i alla lägen. Och det är ett måste om du ska kunna ta dig igenom ens ett maratonlopp. Att, viktigt att vara lyhörd för alla signaler. Annars kan du få väldigt mycket bekymmer längre fram. Så åter igen, det handlar om att lära sig sina misstag. Lyssnar du inte på kroppen innan, då kommer du definitivt att göra det i framtiden. Det var nummer två. Och nummer tre, till och med varför ett maratonlopp är en så pass härdande och stärkande upplevelse när du tagit dig igenom. Du lär dig hantera smärta under loppets gång. Och ska vara riktigt ärlig att ett maraton på asfalt, det är ju i motionsväg bland det kanske smärtsammaste du kommer att uppleva. För att det är 4,22 mil på stenhårda underlag. Allting i kroppen kommer göra ont efter 3 mil. Från ända längst ner från tårna upp till nacken i princip. Allting gör ont, allting skriker av smärta, allting skriker sluta, stanna, stopp, stopp, snälla. Men huvudet säger fortsätt. Och det är det här du måste lära dig att uthärda, för att klarar du inte att uthärda smärtan utan du stannar vid minsta lilla skavank eller småkänning, så kommer du aldrig att genomföra ett maratonlopp. För att det är det som gör ett maratonlopp till ett maratonlopp, att det är smärtsamt, det gör ont, och det är att ta sig över eller genom den här smärtan som gör att du härdas och du kan hantera den bättre nästa gång. För när du har sprungit några lopp, maratonlopp, då märker du att ja, men det här har jag känt igen. Jag vet att det gör ont nu, men det kommer gå över sen om några dagar efter. Bara jag tar mig igenom. Och du höjer din smärttröskel för varje gång du springer det. Det gör lite mindre och mindre ont. Och det handlar ju också om förberedelse. Ju bättre förberedd du är inför ett maraton, desto bättre eller smidigare kommer du kunna hantera smärtan. Ja visst, det kommer att göra ont ändå. Men du kommer i alla fall minska risken att skada dig ordentligt. Ju bättre förberedd du är. Du kommer veta vart din smärttröskel ligger och inte gå allt för högt ovanför den. Men det är också en sån här sak att du lär dig hantera smärtan och du höjer alltid din smärttröskel för varje genomfört maratonlopp. Och vilken är då nummer fyra? Det är att du odlar ett väldigt mycket tjockare pannben. Ja, det här med pannben, det är ju synonymt med att din frontallob, den som styr din så att säga viljestyrka, din drivkraft, din drivkraft framåt. Den sitter ju där och man kallar ju det skämtsamt för pannbenet. Ju tjockare pannben du har, desto hårdare och längre kan du driva dig själv framåt. Och det är det här som ett maratonlopp handlar om, att kunna driva sig själv framåt. Trots svårigheter, trots smärta, trots umbäranden, trots omgivningens kommentarer, trots din inre kritiker. Och jag kan lova att efter 3 mil, du kan nog bara tänka en meter eller två i taget för att allting gör så ont. Men det är också därför som du behöver ta dig igenom det här. För att du växer pannbenet för varje gång som du springer ett maraton. Du vet vad smärtan är, du har upplevt den innan. Det är ingenting nytt. Och det blir något enklare mentalt för varje gång du springer det. Distansen blir inte så pass oändligt lång och oöverstiglig som det kanske var en gång från början. Jag minns när jag sprang mitt första maraton. Det var faktiskt i San Sebastian i Spanien. Eller Baskien. Och det kändes som en jäkla evighet, vill jag minnas. Det där första maratonloppet. Det känns som att efter 2,5 mil att ta det där slut någon gång. Kommer jag någonsin att springa i mål? Kommer jag kanske springa i all oändlighet utan att ta mig i mål? Ungefär så det kändes. Men nu efter mitt femte maratonlopp. Så ja, det kändes långt, men det är inte alls så oöverstigligt. Så att, och det är just för att man övar upp det där pannbenet. Man förtjockar det lite grann för varje maratonlopp. Och det är väldigt viktigt. För att när du har odlat ett tjockare pannben genom den här upplevelsen eller persen och återupprepat den, kommer du ha användning av det på andra områden i ditt liv också.
andra områden i ditt liv kommer te sig ganska enkla och triviala jämförelse. För att du har överlevt ett maraton och trots att kroppens och psykets alla begränsningar. Varför skulle inte jag klara det här? Så att det är det du gör. Det förtjockar ditt pannben något enormt. Och vilken är då den femte och sista anledningen till att ett maraton härdar och stärker dig? Jo, det är nämligen att ditt självförtroende stärks något enormt. Det vill säga tron på att du kan utföra saker. Saker som du kanske inte trodde du kunde genomföra innan. Och det är just det här, tron på den egna förmågan. Det kan vara den som innan och under ett maratonlopp sviktar lite. Att nej, men klarar jag det här? Tar jag mig igenom de här 4,22 milen nu? Jag vet inte. Du klarar inte. Alltså det är många av de här rösterna. De här inre kritiska rösterna framförallt. Som spökar under ett maratonlopp. Och det är just när du har tagit dig i mål. Då har du visat att du kan övervinna dem. Du kan inte bara övervinna dem, du kan övervinna alla andra tvivel som du har haft på dig själv. Eller många utav dem i alla fall. Genom att just genomföra ett maratonlopp. För att det kräver att du övervinner många inre kritiker. Och även ibland yttre. Och det är just den här känslan du får när du passerar målet. Att jag gjorde det ändå, jag klarade det. Det stärker ju dig i din tro på den egna förmågan. Och det skulle jag säga är nästan bland den största tjusningarna med maraton. Att springa det är att du stärker tron på dig själv och för vad som är möjligt. För varje gång du genomfört ett maratonlopp. Så att väldigt viktigt. Och där självförtroendet, det stärks ju inte bara inom din träning eller löpning eller skidåkning eller vad det nu kan vara. Det stärks ju på andra områden i livet också. Återigen, det smittar av sig på många andra livsområden. Vilket är en god anledning till att genomföra ett maratonlopp. Vill du stärka ditt självförtroende, kom i form och ställ dig på startlinjen till ett maraton. Om du nu kan och är kapabel till, vill säga. Men du har lite nog om de här fem olika sakerna som härdar och stärker dig genom ett maratonlopp. Det går inte att förglömma. Jag ska nämna det här nu innan jag avslutar. Att det gör dig också otroligt ödmjuk och tacksam. Varför då? Undrar säkert skeptiken. Hur kan ett maraton göra dig ödmjuk? Vad är det du svamlar om? Ja, så här låter kanske dysterkvistarna när de ställer den här frågan. Men hur kan man inte vara tacksam och ödmjuk? När man vet att många av de som står i publiken där är antingen för gamla, skröpliga, har kanske något fysiskt eller psykiskt handikapp som gör att de inte ens kan ställa upp i ett maraton. Och att du då har ben, fötter, ben och armar, en hel kropp som tar dig i mål. Över de här 4,22 milen visar ju att har en kropp som kan klara av det här. Är inte det fantastiskt? Många andra skulle bara drömma om att kunna ställa sig på startlinjen men är förhindrade. Av diverse skäl. Så att det skänker en stor dos tacksamhet och ödmjukhet att jag kan ställa mig på startlinjen och ha en kropp som bär mig hela vägen igenom. Det är en otrolig känsla av tacksamhet att kunna göra något sånt. Och sen så har du ju alla vänner, bekanta, familjemedlemmar som står och hejar på dig längs banan. Vad vore upplevelsen utan deras stöd? Hade du ens tagit dig igenom utan deras stöd? Och alla andra, tiotusentals okända människor som hejar fram dig längs hela vägen. Jag vet ju inte ens vilka de är, vad de heter, men de hejar på mig i alla fall. Hejar fram mig kilometer för kilometer och det stödet är ju också otroligt tacksam för. Och ja, vad är man ska säga? Man tacksam för att man kan genomföra det här. Ödmjuk för att det faktiskt går. Att jag är kapabel till det. Tacksam för att publiken finns där. Stötta mig hela vägen. Men man är också tacksam när man väl ser Stockholms stadion där på slutet. När man kommer upp för Sturegatan. Att nu är jag snart i mål. Man nästan gråter av lättnad och tacksamhet att man överlevt det här maratonloppet. Så att bara att ta sig över mållinjen
under en maratonlopp en otrolig känsla. Och inte bara en känsla av glädje och viss eufori. Att övervinna sina inre demoner och ja, mycket annat. Det är framförallt tacksamheten över att man klarat det. Att man överlevt. Att man kanske inte behöver sjukvård eller åka ambulans efteråt. Eller under loppets gång. Det är många sådana här saker som just gör ett maratonlopp så speciellt. Och så icke att förglömma folkfesten. Alla trevliga människor på plats. Alla spontana samtal. Samtal som kanske inte annars hade blivit av då, ja, vi svenskar är lite reserverade av oss. Och särskilt jag som mer introvert brukar ha lite svårt för det här med spontana samtal ibland. Men just under de här maratonloppen, motionsloppen, så går det otroligt smidigt gentemot vad det gör annars. Så att man är väldigt ödmjuk och tacksam att man kan göra något sånt här. Och det tycker jag ni som kollar på det här också ska vara, ifall ni kan gå och promenera och är fullt friska, att vara tacksam för att ni har två ben, två fötter, två armar som tar er framåt. Man tar det för givet, och det kanske inte förrän man en dag inte kan göra det som man inte tar det för givet längre och önskar att man hade det som man en gång hade och som var så självklart. Så att det var några reflektioner kring Stockholm Marathon och maratonlöpning i övrigt. Jag hoppas att ni har haft någon användning för den här videon och mina tankar. Vi ses snart igen om några dagar. Håll till godo fram tills dess. Det var allt från mig.